Rita Grafer i koordinatsystem jo, hur kan man göra? Om man är jätteduktig så kan man göra utan värdetabell. Men de flesta av er, kanske inklusive dig som tittar nu, behöver verkligen att göra det med värdetabell. Hur gör man? Och då skriver man där uppe. Y är lika med 2x minus 1, alltså formen. Och sen skriver man x. Det är du som väljer x-värde. Och då räknar du y-värde. Till exempel, någon har valt åt dig 0, 2 och negativ 2. Och då räknar man 2 gånger 0 minus 1. Alltså 2 gånger 0 är 0 minus 1 är lika med negativ 1. Då, och då har du en punkt som heter x som är 0. Och negativ 1 som är y. Var hittar den? Det hittar man här. 0 är x, det vet inte du. Det vet du att den är 0 som är x. Och sen du ska y är negativ 1. Där är den. Som du har sagt där. Och när x är 2 så har du 2 gånger 2 minus 1. Det är 3. Alltså 4 minus 1 är 3. Så har du 2 och 3. Då har man 2 och 3, där är det punkten. 2 och 3. Och den sista då, om du har negativ 2, negativ 2. Alltså negativ 2 gånger negativ 2 är det negativ 4 minus 1, då är det negativ 5. Så har du negativ 2, negativ 5. Då har du den här punkten. Och då kan man sätta in dem, alla de punkterna. Egentligen, det räcker med 2 punkter. För linjära funktioner. Men det är jätteviktigt att göra 3 så att du vet den tredje det är som en kontrollant. Då, och därför om det hamnar på sidan det betyder att du har gjort något fel på något sätt. Jag ska ge några exempel också. Jag har en formel här. Y är lika med x plus 2. Och då skulle vi ha x där. Och vi skulle y är lika med x plus 2. Det är den som vi skulle ha. Så jag väljer 3 stycken. Oftast väljer jag det enklaste 0, 1 och 2. Det får ni bestämma här. Jag tar en annan penna för den här y då. Så har vi kanske det lättare också att ni ser det. Y är lika med en annan penna. Y är lika med x plus 2. Så har vi här nu då. Så har vi 0 plus 2. Är lika med 2. Så min punkt i den här är 0 och 2. Och den andra har vi 1 plus 2. Är lika med 3. Så har vi 1 och 3. Och har vi 2 plus 2. Är lika med x alltså är 2. Och det har vi 2 och 4. Tar man den i en graf, ni ser kanske min graf nu då, där. Om jag tar 0 och 2, alltså 0 och 2, där är den punkten. Och 1 och 3, den där punkten. Och 2 och 4, den där punkten. Ser du att de går i samma? Och då kan man göra en linje på den. Som jag så. Så. Det här är min linje nu. Räta linje. Och nu är du beredd att göra uppgifterna i boken.